Tjena! En liten koll på parallella linjer i koordinatsystem. Två linjer är parallella om och endast om de har samma lutning men olika y-intercept. Det vill säga samma k men olika m. Varför får det inte vara samma m också? Nja, om vi har samma k och samma m. Då är det ju inte två parallella linjer utan då är det ju faktiskt samma linje. Det här tänker jag hoppa beviset för. Man kan bevisa det till exempel med trigonometri eller på annat vis. Men vi tar, det känns ändå ganska, parallella linjer lutar lika mycket. Ja, visst, känns ändå ganska rimligt. Så vi skippar beviset idag. Ta ett par exempel. Y är lika med 3x plus 1 och y är lika med 3x minus 7 är parallella. Samma lutning. Olika y-intercept. Okej. Exempel 2. Bestäm ekvationen för en linje parallell med y är lika med 3x plus 1 som går genom punkten 1, 6. Okej, då ska vi se. Hur gör vi då? Jo, vi vet att den sökta linjen har en lutning. Den är nämligen parallell med den här. Så den har lutningen 3. Då vet vi också att dess ekvation kan skrivas som y är lika med kx plus m. Lösning. Dess ekvation är y är lika med 3x plus m. Eftersom de är parallella. Bra. Vidare så ska 1, 6 ligga på linjen. Det betyder att punkten 1, 6 ska satisfiera den här ekvationen. Vi måste alltså hitta ett m som gör att då x är 1 och y samtidigt 6, så ska det här stämma. Så, vad händer då? Jo, 6 ska vara lika med 3 gånger 1 plus m. Och då ser vi att m är lika med 3. Så svaret är alltså y är lika med 3x plus 3. Den linjen är parallell med den och den linjen går genom den punkten. Tack för att ni kollade!